Ho, ho, ho. Tjena där ute, nu är det sista advent. Fan vad kul. Lite sorgligt för mig och... Vad fan har du på huvudet, Olof? En bög i Ku Klux Klan-hatt. Skärp dig! Så jävla fjollig jämt. Ska jag behöva ringa din mamma? Ska jag behöva ringa din mamma? Nej. Bra. Ängla kultur. Skitsamma i alla fall. Tjena där ute. Som jag sa. Det sista avsnittet av våran adventskalender. Det är sorgligt men det är lite kul. Men jag ska inte babbla så mycket mer. Utan nu ska ni få gå till våra gamla vänner. Varsågod. Ja, det är alltså vi som kommer från Nigeria. Vad fan. Ja, ni kanske inte trodde vi såg ut så här. Jävla rasist, jävla fan. Ja, vi är i alla fall Olof och Gunnars kompis jävlar då. Och de lovar oss i alla fall att de ska skicka oss på sånt där. Vad fan heter det? Ja, de ska skicka oss på sånt jävla vattenläger. Så skickar de till oss till Nigeria i någon jävla fucking kåkstad. Den jävla pensionär Rosenknopp. Vad fan, enda pensionat i hela Nigeria för svenska. Ja, nu undrar jag för den här jävla stormen pratar konstigt där för att han är lobotomerad. Från hjärnan till röven. Vi är i alla fall Olof och Gunnars kompisar då, från Småland då. Eller är bosatta i Nigeria nu för tillfället. I alla fall jag som är tejpen. Kompisen boxan då och där är blottan. Men för helvete, ja nu fattar jag varför de kallar det blottan då. Aj fy fan. Jag ska berätta för er varför den här jävla juljäveln här uppe i där vi är. Nigeria, vad fan var det va? Ja, i alla fall det börjar med att man vaknar på morgonen och får man inte vara med om någonting. Ja, i alla fall. Sen så ger jag varandra julklapparna. Vi ger dem till varandra. Jag brukar ge dem sand och skit. Däremot är blottan man är jävligt dålig på att ge runt. Han tar allt jävligt mycket. Man ger fan. Han ger jatsi den jävla. Han brukar alltid ge folk jatsi. Fy fan för jatsi. Sen i alla fall så äter vi pepparkoksgubbar. Och efter det så dansar vi kring blottan, han är jävligt kul. Han brukar dra fram julgranskulorna. Ja, så vad fan. Vad fan gör vi mer då? Ja, i alla fall så går jag upp sen till Munkbosse på tredje planen va. Åh fy fan vad luktar fet, han är så jävla fet den här vet du. 2 meter hög, ser ut som en jävla Globen fan. I alla fall så brukar vi gå upp dit och jävlas med han. Då brukar han jaga oss för helvete. Då brukar vi skjutsa bak boxarna. Så får han ta han istället. Ta han. Så vi blir av med den jäveln. Fan det är kul. Det är jävligt kul. Vad fan, vi är på fel plats för helvete. Vad fan är du där? Fan säger det lite så här va. Fan jag hör det. Jävla svenska, vad fan är det för skit? Tomten finns ju visst för fan. Jag hör det jävla svenska ungdomar som säger att tomten inte finns. Och det gör han fan. Jag har sett dem. Sett han. Flera jävla gånger va. Jävla har sett han. Ja, han finns inte. Ja så fan. Hur har de tagit? Hur har de tagit? Ja, det är så jävla kul vad fan Olof och Gunnar, vi har ju känt dem sen de var så här jävla små. Jävligt små var de när vi såg dem först va. Det är så jävla kul att se deras jävla utveckling alltså från då till nu, eller hur? Ja, precis, det har inte hänt en enda jävla utveckling med de här två jävla tomtarna, fan ingenting! Så jävla trött på dem! Ja, det kan väl hända att vi är lite jävla pist för att vi skulle få gå på vattenland och så skickar de oss hit va. Lite pist, men vi tänker fortfarande vara lite schysst så. Vi tänker, vi har gjort en liten julklapp till er va fan, det är ju jul på tisdag va. Ja, den här ska vi skicka iväg till er.
Det är våra kompisar då. Våra kompisar som inte är självmordsbombare och inte sådana här jävla bombare som har gjort det. Det är vi som har gjort, va? Du kan ju för fan inte slå på det, fattar du väl? Nej, fan, det är svårt att göra någonting här. Ja, fan, det är öppet. Du kan komma in. Hallå, det är öppet! Jävla oförskämda män. Vad fan är det som... Vad fan är det här? Blottarna har tagit över kalsongerna. Vad fan? Ja, vad fan, det här med jul i Sverige är så jävla intressant. Vad fan man önskar sig nu? När vi var små, kommer man fan? Man önskar sig fan kottdjur, va? Då var man jävligt glad man fick ett kottdjur. Eller kanske någonstans att sova på natten, fan. Man fick sova i en jävla parkbänk om man hade tur. Vet ni vad de önskar sig nu, de här små jävla snorungarna? Ipaddar, fan! Vad är det för jävla skit? Jävla surfplattor! Vad fan ska du ha en surfplatta till i Sverige? Finns ju fan inga jävla surfvågor där ju för fan! Jävla Wii U eller vad fan det heter! Plastaschen! Jävla Xbox! Vad ska du låda med ett Xbox? Vad är det för jävla skit? De är, och jävla surfplattor, de enda vågorna jag har sett! Det är fan på Munkbussets jävla mage och han bor ju för fan här ju! Vad är det för... Och så håller man på med smink och sådär, vad fan är det för jävla skit? Vill man se snygg ut så får man för fan vara snygg. Du kan ju för fan inte sminka dig snygg, fattar du väl? Dra på sig massa jävla mascara och skit. Det gör du inte snyggare, bara en massa klet i ansiktet för fan. Sån här jävla musik de lyssnar på. Vad är det för skit? På min tid lyssnar man på riktig musik. För fan, slå på. Du fan höjer, man höjer ingenting. Sån här jävla musik lyssnar man på. På min jävla tid! Och det här var dunkedunk, man stod ner på någon jävla epaflak och naken och visade kulorna för att vara lite såhär parningsläte. Man stod där och dinglade med dem så lät det, så kom flickorna som en flock, vad fan. Det var tidigare, va? Slå på vad de lyssnar på nu. Ja, det här lyssnar jag på nu. Vad fan är det här? Så jävla dåligt, vad fan? Ja, jag vet inte om det var så... Vad fan, du Munkbusse! Spring blottan för fan! Lämna fettot! Fan alltså, de är ju fan inte kloka de där två. Alltså super hela dagarna. De dras på finnarna kan man ju säga i alla fall. Men vad fan. Kul att få lite kollekter av alla. Ja, men då ska jag väl göra det sista... av det sista och tända det sista ljuset. Nu ska vi se. Ja, nu fungerar det första gången. Jävla bra. Ja, det är väldigt sorgligt att ta avsked och sådär, men vi syns nu på nyårsspecialen lite snabbt. Jag ska inte berätta vad som händer. Ni kommer synas då, men ja, det har varit kul att ha haft er här och hälsa på in hos mig och Mr. Man här bakom, och det är väl det sista jag vill säga, väl hej då egentligen. Nej, men ska du med mig? Får jag sprit av det? Fan vad snällt, alltså jag älskar sprit. Hembränt är det bästa jag vet. Far åt helvete, Olof! Ho, ho, ho.